Aslak, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Jo, tusen hjärtligt tack för det. Varför har du valt att komma till oss här i Djurgården? Det handlar lite om att jag har lyst att vidareutveckla mig som fotbollsspelare. Och jag tror det är en väldigt fin klubb att göra det i. Du är väldigt driven som fotbollsspelare, jag förstått. Du vill verkligen utveckla dig. Mm, det är helt riktigt. Jag har egentligen haft fokus på det sedan jag var liten guttunge. Och bli så god som möjligt. Och då tror jag det här kan vara ett steg i riktig riktning. Hur är du då idag som fotbollsspelare om du ska beskriva dig? En hurtig högreback med goda färdigheter offensivt och har blivit mycket bättre defensivt också. Spring väldigt mycket och täcker mycket rum. Men du föredrar det offensivt. Jag hörde förut idag att du sa att det är roligare att göra mål än att göra en bra brytning. Ja, det är lite en tankegång jag haft. Jag har spilt mittbana tidigare. Så jag är glad i att skåra mål och självklart en god känsla och undgå att släppa in också. Fysiken, är det kanske din främsta egenskap? Ja, det är nog en av dem. Jag ser kanske lite liten ut på banan, men jag tar för mig i duellen. Hur kommer så den här fysiken? Är det hård träning som ligger bakom det? Ja, det är mycket hård träning. Jag var väldigt spinkel som barn. Blev vuxit väldigt sakta och då var det egentligen bara att gå på gymmet och lyft. Men du funderar inte på så här och släppa lite idag? Bjöds du på bullar och du sa direkt nej, inga bullar. Är du nyttig hela tiden? Nej, det går an att ta sig en bulle i ny och ned, men jag har lite en tankegång om att ska du bli bäst så må du göra de rätta tingarna på utanför banan till nästan en värld tid. Det är självklart lov att unse ting i ny och ned. Du säger att du ska bli bäst. Hur bra ska du bli? Jag ska bli så god som talentet mitt drar mig till. Målet mitt och inte angre på någon när karriären är över. Djurgården då, svensk fotboll, det är rätt nytt det här för dig. Du tittar inte på svensk fotboll, du har inte riktigt bra koll på hur det fungerar här. Nej, jag har inte, men jag har fått ett litet intryck idag och den senaste tiden om både atmosfär och stora derby och hur stort fotboll är i Sverige där jag har visst med att se på landshåll och lite inbiten där, men det har gitt meg en litt sånn drive at jeg vil oppleve det her med en så stor klubb som Djurgården. Du har suttet først, du har haft møte med Bosse Andersson og VD Henrik Berggren til eksempel. Mm. Hva får du ut av et sånt møte? Får litt ut litt tanker, filosofi, hvordan klubben jobber og hvilke tanker de har rundt meg som fotballspiller. Og at det er en extremt stor klubb som har gode verdier i bunn og jobber på en måte som jeg kan stå inne for at det er riktig måte å gjøre det på. Sen har du også träffat en av Djurgårdens två tränare, Tolle är bortrest, men du har träffat Kim. Han har tittat på dig på video och scoutat dig nu inför er träff. Hade han rätt, tycker du, om hur han uppfattade dig? Att du är väldigt duktig offensivt men kanske måste stärka lite man-man-spelet i defensiven? Ja, det är en väldigt riktig beskrivelse av mig som fotbollsspelare. Och så är det, syns jag, det är bra att den tör att si den ser på det som må förbättras. För det är klar över själv och har lyst att de ska hjälpa mig samma resten av mina nya lagkamrater att bli bättre på. Kändes det som att hans fotbollsfilosofi, Kims alltså, stämmer överens med vad du vill? Känns ut som det passar som hon i handske. Och han vill utnyttja dig. Det är på högerkanten. Var trivs du bäst då? I ett 4-4-2 eller 4-3-3 och så? För tränarna har inte riktigt bestämt hur de ska spela, men det lutar ju åt att det blir någon form av 4-3-3 i alla fall. Mm. Jag har ju så i hela min karriär spilt 4-3-3. Så vill jag väl säga att det är det som passar mig bäst. Trots att jag kan beklä en ytterback i en femmer på mitten. Det här då, steget att flytta till Stockholm, hur är det som stad? Nej, det ser jag fram till. Trondheim blir fryktelig lite i förhållande till Stockholm, så det tror jag kommer att bli strålande. Och så är det så långt hemifrån eller att det är möjligt att ta ett fly eller köra en 9-timmars tur om det savnet blir för stort. Eller ta längre skidorna? Ja, det är också, det går också an. Så det har jag gått mycket på. Precis, för det är en grej du håller på med på vintern. Mm. Längdåkning.
Ja, jag är glad i det. Jag gick aktivt. Jag var 15 år, så det var kul det. Då är man van också att träna hårt om man kör längdåkning. Mm, det är klart. Glad i det och glad i att pusha kroppen och se hur mycket den tål det. Och det tror jag är en av grunderna att jag har klart att komma så pass långt som jag har gjort idag. Annars då, när du inte spelar fotboll, vad gör du på fritiden? Då är jag både lite med vänner, ute i friluft, med samboer och njuter tillvärelsen som fotbollsspelare egentligen. Så har du pluggat också vid sidan av fotbollen? Pluggat? Ja, studerat. Ja, studerat pedagogik. En dag så tar du karriären slut och då är det grejt att ha en lite annan väg att gå och få tillbaka på. Så jag syns det är artigt att jobba med människa. Funderar du mycket på den typen av saker också, att du vill utvecklas vid sidan av fotbollen? Jag har egentligen fått lite det där, fotboll har alltid varit det jag har lust att hålla på med. Men jag har en mor som har varit väldigt upptatt av att skola är också fryktligt viktig och mata hodet lika mycket som du matar resten av kroppen. Och det syns jag är väldigt viktigt. Du pratade förut om att lagkompisarna som ska hjälpa dig att bli bättre. Mm. Hur ska du hjälpa dina lagkompisar så att de ska bli bättre? Nej, jag tror vi ska finna ut det samman, men jag ska bruka mina styrka också och min spelförståelse och vad jag står för att vi ska bygga en kultur och ett samhåll som kan bli ännu starkare. Jag har ju förstått att de har en extremt bra spelgrupp som är nu, så det gläder mig att ta fatt på. Ja, det var faktiskt allt jag hade för idag. Vi kommer ju pratas vid mycket senare, utan nu ska jag önska dig en riktigt, riktigt god jul. Jo, tusen hjärtligt tack och tack detsamma.